Ett kraftigt försenat NHL skapar vägar för unga spelare som på grund av covid-19 inte har stämplat in ännu. Carolina Hurricanes lånar därför ut backen Jesper Sellgren till Frölunda under hela säsongen 2021. Nu är han på plats på campus. För 2 veckor sedan så ändrades alltihopa från att jag hade ställt mig in på att åka över och börja säsongen där och liksom, ta chansen och verkligen vara över på andra sidan hela säsongen, så blev det att de gick med på en utlåning och då var det direkt att försöka hitta någon klubb, och då var Frölunda väldigt sugna och det är väldigt glad för att få komma ner hit, och det känns verkligen som en bra klubb för mig att kunna fortsätta utvecklas i. Jag är en tvåvägsback som stark skridskoåkare och vill driva spelet framåt och ta upp pucken och följa med uppåt. Du spelar i nummer 58. Varför blev det numret? Jag spelade i 23 förra året och jag ville väl egentligen ha det, men det sitter uppe i taket så då får man lov att ta ett annat nummer. Och 58 hade jag i Carolina på försäsongen förra året när jag var där, och då kändes det som ett bra nummer att ta här. Hur har det varit den här första tiden? Det har väl varit lite småstressigt. Måste komma i ordning med allting och flytta in i lägenheten och vänja sig vid en lite större stad än vad man vanligt. Så jag tycker ändå att jag kom in i det ganska bra, så det känns ändå som att det rullar på bra. Kände du några i laget sedan innan? Jag spelade med Niklas Rubin uppe i Luleå i 1 år. Sen så kom även en sån som Mattias Norlinder uppifrån Övikstrakterna. Så han har man ju sett runt där. Jag har aldrig spelat med han, men ändå ett familjärt ansikte. Jesper anslöt till truppen under Frölundas första träningsvecka och var därför med under lagets första träningspass på isen. Ja, det var första ispasset för mig på 4,5 månader typ, så det blev en liten chock och direkt att komma på isen, men det känns ändå bra, förhållandevis bra måste jag säga, för att ha varit isen så pass länge. Och väldigt glad att få komma igång igen och känna på isen och komma igång med laget också. Tack så mycket och välkommen hit. Tack så mycket.